Hej och varmt välkomna till det här lanseringseventet av WeStart, ett initiativ från Google i samarbete med Internetstiftelsen, Freja Kvinnor och Business and Dreams. Jag heter Jessica Audley och jag är er moderator för dagens event och ska ta er igenom de spännande saker som vi har åt er idag. Jag ska berätta lite om mig själv. Jag är också kvinnlig företagare. Jag är vd och grundare av byrån Rock Social. Vi hjälper våra kunder med sociala medier och digital marknadsföring. Jag är även utbildare, coach och nybliven poddare med podcasten Unprecedented Women som har premiär nästa vecka. Ni hittar mig på Instagram under @rocksocial_ och ni är välkomna att hänga med mig där. Vi håller det här eventet för att hylla och lyfta fram kvinnliga företagsledare och entreprenörer. Och därför har vi bjudit in inga mindre än Siduri Poli, medgrundare av Changers Hub, Pernilla Ramslöv, vd och grundare på Nox Consulting, Caroline Farberger, vd på ICA Försäkring, Aisha Jones, vd på By Aisha Jones AB och grundare av Black Lives Matter Sverige och Europaparlamentariker Arba Kokkolari. Det är så otroligt viktigt med förebilder och extra viktigt med förebilder som representerar olika delar av vårt samhälle och olika röster i vårt samhälle och nyansera bilden av kvinnligt entreprenörskap och fokusera på möjligheterna. Och jag är övertygad om att många av er som tittar kanske är entreprenörer själva som jag eller när en dröm eller kanske är i början av era resa som entreprenör. Men oavsett vem du är så är jag så glad att just du är här och jag hoppas att du ska få med dig någonting matnyttigt från oss idag. Upplägget ser ut så att vi hälsar våra talare välkomna en och ni har möjlighet att ställa frågor till dem i chatten. Vi kommer även att ställa frågor till dig i chatten, så håll lite utkik där. Allting som vi refererar till finns i beskrivningen under videon. Där hittar du länkar som vi refererar till under dagens gång också. Men nu har vi med oss vår första gäst. Det är Anna Wikland som är Sverigechef på Google. Välkommen Anna! Hej, tack snälla! Anna, du ska presentera någonting för oss här idag. Ja, det stämmer jättebra. Tack så hemskt mycket Jessica och varmt välkomna allihopa. Det är så otroligt kul att få vara här idag och utöver att det är väldigt spännande och jag ser fram emot själv att få lyssna till alla de här inspirerande talarna så är jag också väldigt glad att äntligen få lansera och presentera Digitala Akademins inkubatorsprogram WeStart Inkubator. Efter eventet idag klockan 10:15 så öppnar nämligen ansökan till ett alldeles nytt skräddarsytt inkubationsprogram från oss på Google. Digitala Akademins WeStart Inkubator kommer att ta in 50 utvalda företagare och leda dem genom ett program på 6 veckor. Under det här programmet så kommer det vara uppdelat i 10 olika delar som fokuserar på allt ifrån hur du skapar ett narrativ kring din affärsidé till hur du söker finansiering och kring hur du kan använda sociala medier för att skaffa dig dina första kunder. De olika delarna kommer ledas av utbildade experter inom entreprenörskap och målet är att du som företagare ska få de rätta verktygen för de allra bästa förutsättningarna för att du ska lyckas utifrån det du definierar som att lyckas. Utöver det här så har deltagarna i WeStart Inkubator ett flertal inspirationsföreläsningar, flera interaktiva workshops och många olika möjligheter till nätverkande under de här veckorna. Så det känns, eller vi hoppas att ni tycker att det här känns som en fantastisk möjlighet. Och WeStart Inkubator riktar sig till dig som identifierar dig som kvinna och som har en affärsidé eller som är i ett tidigt skede i din entreprenörsresa. Det är kostnadsfritt och programmets delar sker digitalt så att du kan befinna dig var som helst någonstans och ändå kunna vara med i programmet. Vi kommer också få gästspel från Digitala Akademins samarbetspartners Internetstiftelsen och GoTo10.
På Google vill vi både styrka och inspirera och stötta kvinnliga grundare, och vi arbetar kontinuerligt med olika initiativ för att försöka bidra till ett mer jämställt näringsliv. Och det här är någonting som jag själv personligen också tycker är superviktigt, och det ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Så jag tänkte bara nämna några olika saker som jag har lärt mig längs vägen, som jag tänkte att ni kanske också kan ta del av och fundera på om det kan hjälpa även er. Den första delen handlar kring det här med att lyfta kvinnliga förebilder i näringslivet. Att faktiskt dra lärdom av varandra, någonting som jag tycker är oerhört givande. Och det kan vara både från personer i samma bransch men även andra branscher, eller personer som har en helt annan bakgrund och som kanske till och med jobbar i ett yrke som är helt främmande från det du själv gör. Jag tycker att den här typen av samtal med andra människor är väldigt givande, och jag har märkt att jag tar med mig saker från den här typen av samtal eller när jag lyssnar, både i jobbet men också rent privat. Den andra delen som jag skulle vilja lyfta är vikten av att våga tänka stort och att inte bry sig så värst mycket om det här med jante. Och varför jag tar upp det här, det är för att framförallt i Sverige så är det någonting som jag tycker att vi behöver reflektera lite över. Vi har till vår natur att vi är väldigt ödmjuka. Och det är ju en fin egenskap, men det handlar också om att verkligen tro på sin idé och driva den framåt. Och det är verkligen inte fel att göra det. Så jag vill bara inspirera er till att göra det. Och jag spenderade min studietid i USA, och det här var verkligen någonting som jag lärde mig där. Just det här att våga tro på mig själv och våga kommunicera det och driva på det som jag verkligen själv tror på. Den tredje delen som jag skulle vilja ta upp, det är att se till att fortsätta sitt kontinuerliga lärande. Jag tror att vi alla kan känna att världen har förändrats väldigt mycket de senaste 2 åren. Världen kommer fortsätta förändras i väldigt snabb takt. Så att det är viktigt för alla oss att se till att vi fortsätter att kontinuerligt lära oss nya saker. Det kan vara till exempel via en onlinekurs från Digitalakademin. Det kan vara att lyssna på en podcast när man är ute och går. Eller det kan vara att ta en kaffe med någon som man gärna skulle vilja lära sig någonting av. Men bara man får in det här vardagslärandet och bokar i sin egen kalender lite tid varje vecka, så att man får in det i sitt hektiska liv. Och idag är ett sånt tillfälle där vi hoppas att ni kan få med er några saker av alla de här spännande kvinnorna som ska presentera alldeles strax. Så du som söker till WeStart Inkubator, gör det via digitillväxt.se, och ansökningen öppnar just 10:15 idag. Så skicka in din ansökan senast den 1 oktober, så har du chansen att bli antagen till WeStart Inkubator med start 12 oktober. Varmt lycka till och ha en fantastisk förmiddag. Jag hoppas att ni kommer tycka att det här är jätteinspirerande. Tillbaka till dig, Jessica. Tack så jättemycket för det, Anna. Vilka fantastiska tips. Vi kommer att återkomma till inkubationsprogrammet lite senare idag. Och vi håller även en frågestund i eftermiddag. Så är du intresserad av att vara med på den, så finns det en länk i beskrivningen också för mer information. Men för att förändra förutsättningarna för kvinnligt företagande så krävs det ju inte bara ett mer jämställt näringsliv, utan det krävs ju också strukturella förändringar. Och för att ge oss ett perspektiv kring de här frågorna så har vi med oss Europaparlamentariker Arba Kokkolari. Välkommen, Arba! Tack så jättemycket, Jessica, och tack för det här fantastiska initiativet. Jag heter då Arba och är Europaparlamentariker, en av Sveriges 20 Europaparlamentariker, och jag representerar Moderaterna. Jag har suttit i parlamentet i 2 år, och det är mitt första uppdrag som heltidspolitiker. Jag fyller 35 år och är precis nybliven mamma, och jag har gjort den här resan som ganska få har gjort, att gå mellan politik och näringsliv. Jag har både startat eget företag inom fotografering, jobbat på startups med kommunikation och marknadsföring, och är nu också tjänstledig från Electrolux där jag tidigare jobbade med kommunikation på koncernnivå.
Men jag har också en lång bakgrund inom politiken. Alltifrån på UD, jobbat med demokratiaktivister i Belarus. Och jag har ett stort engagemang för mänskliga fri- och rättigheter och kvinnors rättigheter. Så i Europaparlamentet idag är mitt arbete fokuserat på att driva frågor som rör frihandel, grön handel, hur vi kan hjälpa entreprenörer att hjälpa till i klimatomställningen, samtidigt som att jag jobbar för att få till en lag för att bekämpa våld mot kvinnor i Europa och främja frihet och demokrati. Folk undrar kanske, vad gör hon på det här eventet? Jo, förutom att jag förstår och har sett hur det är att vara entreprenör och driva eget. Jag bor med en egenföretagare sedan många år tillbaka. Så är min resa ganska ovanlig. Det är redan svårt att komma upp i politikens högsta nivå som både relativt ung och kvinna. Men min resa började någonstans där oddsen för mig att nå här jag är var väldigt höga. Jag föddes i det dåvarande kommunistiska Albanien, där det var mycket förtryck och fattigdom. Och vi flyttade till Sverige när jag var liten. Och jag bestämde mig redan som barn att jag har ett livsmål. Att jag ska kämpa för andra människors frihet, de som inte har fått chansen att leva i frihet. Och eftersom jag vet hur det är att få komma från ett land där frihet inte existerade, så kände jag ett moraliskt ansvar att jag måste ägna mitt liv för att bekämpa ofrihet och att främja människors frihet. Och den resan jag har gjort hit idag bygger på det som många entreprenörer upplever varje dag. Det är hårt driv, att resa sig upp varje gång det är svårt. Och det bästa sättet tycker jag att tackla liksom en stor utmaning, det är att våga misslyckas. Jag har kandiderat många gånger till Europaparlamentet och efter tredje gången så lyckades jag. Och jag får nu jobba med det som jag har drömt om i stor del av mitt liv. Och jag är helt övertygad om att ni som sitter och lyssnar på det här eventet idag, som kanske har en dröm att starta eget eller kanske redan driver eget, våga kämpa på och våga misslyckas också. Om inte er första idé funkar, res dig upp, testa igen. Testa igen, testa igen, testa igen. Alla de största innovationerna vi har sett runt om i världen och alla de främsta entreprenörerna som har startat företag som har blivit väldigt stora har oftast misslyckats men inte gett upp. Så det är min viktigaste uppmaning till er som lyssnar, att aldrig ge upp och fortsätta kämpa på. Vad kan man också göra från politiskt håll för att hjälpa kvinnor som vill starta eget och entreprenörer? För mig är en sak väldigt viktig. Det första som jag jobbar väldigt hårt med, det är att främja hållbarhet och cirkulär ekonomi. Vi har jättemånga spännande företag och entreprenörer i Sverige och i Norden som är fantastiskt duktiga på hållbarhet. Och det här måste då politiken hjälpa de här företagen att växa. I klimatfrågorna som är vår absolut största utmaning globalt men också i Sverige, då måste politiken sätta hårda krav och höga mål. Men vi måste också skapa morötter så att fler företag vågar satsa på sin idé. Så jag jobbar mycket med att ta bort handelshinder, tullar, byråkrati för hållbara och gröna produkter. Den andra viktiga frågan som politiken på EU-nivå kan göra för entreprenörer, det är att tackla den här globala digitala konkurrensen. Vi ser ett stort offensiv från företag från Kina och från USA. De har väldigt stora hemmamarknader med många konsumenter och mycket kunder. Och på samma sätt så behöver också den europeiska marknaden vara stark och stor för svenska entreprenörer. Jag jobbar där till exempel med att försöka se till att vi har enhetliga regler för alla 27 EU-länder och inte 27 olika regler. Som att
om du som entreprenör vill skala upp ditt företag och komma ut till nya marknader, då ska du behöva anpassa dig till en regel och inte 27 olika regler. Och det tredje viktigaste man kan göra från politisk nivå på EU-nivå, det är att bekämpa all form av byråkrati. Företagare och entreprenörer ska fokusera på sin core business, att utveckla er affärsidé, att skala upp, anställa människor, driva er affär. Då ska man inte ägna alldeles för mycket tid åt administration, byråkrati. GDPR kanske är ett sånt tydligt exempel på hur mycket börda det ger för många små företag. Och jag jobbar med att fasa ut byråkratiska regler i det dagliga. Så det är väldigt, jag jobbar på min kant på europeisk nivå för att se till alltså att era möjligheter att starta och driva företag i Sverige och Europa blir enklare. Men min viktigaste uppmaning igen, ta kontakt med personer som du inspireras av och våga satsa på din idé. Även om det innebär en risk, även om det innebär att du behöver använda dina besparingar, säga upp dig från jobbet eller jobba vid sidan av jobbet. Jag har gjort den resan, fast inte som entreprenör men som politiker. Gjort politiken vid sidan om, kämpat, vågat resa mig upp, vågat misslyckas. Och jag är helt övertygad om att misslyckanden är inte någonting dåligt, utan det är faktiskt lärdomar. Och man blir en bättre entreprenör eller politiker om man vågar misslyckas och vågar resa sig igen. Så stort tack för att jag fick ordet, och det ska bli otroligt spännande att lyssna också på de andra talarna. Otroligt spännande tankar och perspektiv. Tack Arba. Resan till att bli entreprenör kan ju se väldigt olika ut för oss alla. Jag var själv över 40 med små tvillingar när jag startade eget. Men jag kan se här också att vi har med oss ungefär 60% egenföretagare bland er tittare. Så jättekul att ni är här. Vi ska nu få höra från 4 väldigt olika kvinnor om deras erfarenheter och 4 väldigt olika resor till entreprenörskapet. Och först ut har vi Siduri Poli som är medgrundare till innovationshuset Changers Hub i Stockholm. Och om ni har frågor till Siduri så skriv dem jättegärna i chatten, så ser vi till att ta en liten frågestund efter Siduris presentation. Men varmt välkommen till WeStart, Siduri. Ska vi se om vi har med oss Siduri. Såklart jag var mutad. Ja, där. Hej Siduri, välkommen. Tack så mycket, jättekul att få vara här. Ska jag köra igång bara, eller? Absolut, kör hårt. Som sagt, jätteroligt att få vara här och hänga med så mycket av Sverige och kanske världens framtid som ändå finns i det här rummet. Jag har ju den här naiva tron om att entreprenörer faktiskt är de som kan rädda den här världen och vårt samhälle. Vi behöver fler entreprenörer, så därför är jag superglad att kunna förmedla lite saker som jag har lärt mig längs min resa och också kanske inspirera lite med hur jag har tagit mig fram. Så det är lite jag. Jag har en bild med mig här som jag tänkte visa upp för er. Jag hoppas att ni ser den, för jag ser inte den. Ser ni? Ja, perfekt. Det är en bild på mig och sen är det en bild på min mamma. Hon är med i samma bild. Och sen är det en bild på min Jaja, min mormor. Den här bilden är en av mina favoritbilder i världen. För att den säger ganska mycket om både mina drivkrafter men också varför jag gör det jag gör. Det ni ser är att Jaja sitter och håller i en iPhone. Och hon skypar. Min Jaja bor alltså i Midyat i Turkiet. Det är en liten stad som nyss var en by, som nu har blivit en stad. Där finns väldigt begränsat med både internet och teknik när jag var där. Det här var 10 år sedan.
Och hon håller på att skypar med sina barnbarn. Barnbarn som hon aldrig har sett live tidigare. Barnbarn som bor i Sverige. Och den här bilden är så fantastisk för att när det kommer till teknik och new technology så är det egentligen för sådana här stunder jag lever för. Hur teknik på ett signifikant sätt kan förändra och påverka en individs liv. Det här var ju det största som har hänt med Yahya. Hon kan äntligen interagera och prata med alla sina barnbarn som hon har andra sidan jordklotet, vilket är helt otroligt. Men den här bilden har också en annan symbolik för mig. Det är att den visar också en kvinnors kamp. 3 generationer av kvinnors kamp egentligen. Min Yahya, hon kämpade hårt och tappert för att min mamma inte skulle bli bortgift. Det var hennes tids kamp. Hur hon skulle liksom säkerställa att hennes dotter faktiskt gifte sig med en man som hon älskar och som respekterar henne och är det hon är värd egentligen. Och hon lyckades. Mamma träffade min pappa på en random busshållplats någonstans här i bergen och blev kära och har hållit ihop sedan dess. Min mammas kamp handlar om att hur hon skulle få en dotter som är självständig oavsett vem hon råkar hamna med. Vilket hon också lyckades, tycker jag. Och det var hennes tidskamp. Hur kan hon förmedla feministiska budskap så att jag har med mig det i bagaget så jag kan rusta upp mig när jag går ut i livet och möter alla uppgångar och nedgångar som finns framför oss. Och min största kamp, det var ju det som var den största frågan. Vad fasiken skulle det vara i sådana fall? Vad för typ av kamp ska jag föra? Vad blir min tids största kamp? Vi tappade tyvärr där jag växte upp. Siduri, ja. Förlåt, vi tappade dig lite snabbt där. Så om du går tillbaka bara till att berätta när du startade Changers Hub. Ja. Så mina föräldrar flyttade till Sverige och jag växte upp här i Sverige. Jag är född och uppvuxen i Sverige men kände snabbt att det finns en brist på kunskap, inspiration och nätverk för unga vuxna som är framförallt uppvuxna i ytterstadsområdena i Stockholm. Så i Botkyrka där vi bodde så insåg vi snabbt att nätverket vet vi alla är så otroligt viktigt för att make it big, men det nätverket finns inte alltid. Eller så har man ett begränsat nätverk eller ett nätverk som leder en till någonting annat. Till exempel, mina föräldrar hade ett otroligt bra nätverk när det kommer till det assyriska communityt här i Sverige. Men kanske inte lika bra nätverk när jag behövde en praktikplats eller när jag började söka mina första jobb. Så att med de 3 ingredienserna var det vi ville egentligen ge till ytterstadsområdet och unga vuxna i ytterstaden. Och det gör vi genom ett coworking space eller 2 coworking space som ska bli 3. Och vi gör det via en akademi som också har kostnadsfria kurser och utbildningar. Men det jag är mest stolt över är att vi idag har 1800 entreprenörer i nätverket. Och där majoriteten faktiskt också är kvinnor. Och det här i entreprenörskapsforum är galaktiska siffror. Absolut, i separatistiska forum så har man ju 100% icke-män. Men när det är forum inom entreprenörskap som är öppna för alla typer av könsidentiteter och tillhörigheter så är det här liksom jättestora siffror. Så att det är jag stolt över att vi har så många kvinnor som kommer till oss och man får lära sig allt ifrån programmering till hur man blir en entreprenör, man blir coachad i sina idéer och massa sånt. Vi har också en musikstudio för de kreativa själarna i nätverket. Så det här har vi hållit på med nu sedan 2015. Tiden går så jäkla snabbt. Och vi har följt med jättemånga entreprenörer. Jag själv har coachat massa entreprenörer. Jag har sett allting som kan ske i en entreprenörsresa. Och inser att det finns ett stort gap där det kommer till idéförverkligandet. Så att om Changers Hub står för stand-up, det vill säga att man har en idé i huvudet och vi hjälper dem från idé till huvudet till att man uppnår marknaden. Sen finns det liksom ett stort svart hål
liksom ekosystemet, startup-ekosystemet som existerar idag, och sen kommer de institutionella pengarna med VC och lite större pengar som man kan liksom söka till och få till. Så det här lilla gapet som är däremellan har jag identifierat, eller vi har identifierat som liksom nästa stora issue. Okej, så att om vi breddar basen av vilka som kan bli entreprenörer och stöttar dem liksom till 1, 2, 3, 4, 5 steg, så ser vi fortfarande jättemånga idéer som faktiskt faller ner och dör i det här gapet. Alltså idéerna dör. De går i konkurs helt enkelt. Så att här är vi nu och sitter och pillar på nästa steg. Så här, hur kan vi överbrygga från jag har en idé i huvudet, jag vill ta den till marknaden, till de större pengarna. Och det här kan inte vi applicera på alla områden. Startup-resan är en väldigt specifik resa som kan vara väldigt kul men också kan vara väldigt hård. Startup-resan är liksom en egen kategori i sig när det kommer till entreprenörskap och företagande. Och det vill jag liksom förmedla också. Det är en helt annan grej att driva en annan typ av verksamhet, om man har en egen byrå eller om man har restauranger etc. Men just liksom startup-resan är speciell. Det finns en modell för det, den är designad, och ibland så är till och med kunskapen om den resan det som gör att människor inte tar sig vidare. I led med att försöka täcka upp det här gapet så började jag ängelinvestera tidigare i år, där jag var så här, okej, hur kan jag ännu mer liksom överbrygga? Jag har inga miljarder på banken, men jag har den kunskapen jag har, och jag har ändå lite pengar sparat. Om jag hjälper 1, 2, 3 och får dem också att committa sig att bli ängelinvesterare i nästa generation, då kanske vi kan skapa en ny typ av cykel där vi stöttar upp entreprenörer tidigt stadie, se till att de bolagen blir jättebra så att de tjänar massa pengar på det så att de kan återinvestera i nästa generation, men att de i tidigt stadie redan får med sig jämställdhet och mångfald i liksom ekvationen, så att de har med sig hur viktigt det är och också ska vilja investera i det community later on. Så det här är 2 av de bolagen som jag har gått in i. Det är lite hemligt fortfarande, men det kommer komma ut i medier den här eller nästa vecka tror jag. Ava Stories är en sån fantastisk idé. Det är faktiskt vi som är målgruppen, där man har insett att ljud är ett medium som kvinnor älskar, och kvinnlig njutning är ett område som fortfarande är väldigt outforskat. Så checka in Ava Stories om ni vill ha erotiska ljudmodeller för kvinnor. Och de 2 som entreprenörer är också otroligt inspirerande. Och det här är bara början. Jag vill ännu mer skapa ett nytt community av ängelinvesterare. Och jag har precis börjat, det här började i maj. Så att det här är liksom en call för alla som också vill driva i sina egna idéer, men som också vill investera i andra kvinnors idéer. Så hojta till mig på Instagram så ska jag kolla om vi kan typ hjälpas åt och hitta nya idéer och stötta upp. Förra året så släppte jag en bok som heter Hur du lyckas i en vit värld. Och jag tycker inte fastna riktigt i den, för vi måste gå vidare till nästa slide. Som egentligen handlar om insikterna som jag har från den boken. Och jag tror inte vi har supermycket tid, men jag ska i alla fall nämna några grejer. Nummer 1. Det här är alltså 10 principer på hur du lyckas i en vit värld. Och egentligen så handlar det om hur man lyckas när man inte tillhör normen. Och i mitt fall så handlar det om som rasifierad kvinna och som kvinna i en techmiljö. Men nummer 1 handlar om att inte assimileras. Och det handlar om att jag själv tagit beslut där jag försöker smälta in i rummet jag finns i för att slippa representera en grupp. Men också för att jag tänker att det är så jag ska ta mig fram. För att om jag smälter in i gruppen, då blir det lättare för mig att kunna prata om det jag faktiskt är duktig på. Snarare än ständigt hålla på att prata om en representation som jag inte ens vill liksom ha. Och där vill jag säga att vi ska inte göra det, utan vi ska vara oss själva fullt ut. Om du vill ha sneakers på dig när du träffar Dagens Industri, eller om du vill ha på dig poppande kläder, eller om du vill ha på dig prata på ditt sätt och ditt jargong, så gör det. Det kan till och med vara vår superpower. Nummer 2 handlar om lämna skådespeleriet. Jag själv har känt att ibland har jag hamnat i så
rum där det är mycket vita män och så kommer jag in och så börjar folk använda liksom förortsjargong med mig. Så att, och jag har spelat med, alltså jag har gjort det. Jag liksom, när någon är såhär tjobre och du vet, och då kanske man bara okej, du vet, hoppar in i tugget. Och jag vill bara säga att gör inte det. Jag ångrar typ och skäms för de få gångerna jag gjort det. Utan det är så här, om de börjar prata förortsslang med mig, då catchar jag dem direkt och bara, alltså jag pratar inte sådär så du behöver inte hålla på. Om vi tar en sista då som jag tycker är den viktigaste, det är nummer 10. Det är bygg din tribe. Och det handlar lite om liksom det jag försöker göra också i mitt dagliga arbete. Är att det är så tråkigt att lyckas själv, tycker jag. Det är mycket roligare att ta med sig lite kompisar på vägen. Till och med kanske bygga ett community längs vägen. Det som vi har gjort med Changers AB är ett community för unga drivna som förverkligar sina idéer. Och nu nästa steg är att om vi ska bygga ett community kring hur pengar också flödar för att få fler idéer att överbryggas, då behöver vi ha varandras ryggar helt enkelt. Och bjuda in varandra på varandras resor. Så med det här sagt, så jag finns på Instagram, Siduri Poli, tror jag att jag heter där, eller Mother of Change, som är ett internt skämt som är en egen historia i sig. Men det jag vill säga egentligen är att alla vi har en kamp för våra tider och för den generationen vi lever i. Så att försök identifiera den kampen du gör och integrera det i det arbetet som du redan gör. Så att du skapar framgång, inte bara för oss själva utan även för andra runt omkring oss. Och det krävs ibland så lite som en generation för att det ska bli major change. Så att förändring behöver inte ta lång tid. Ta med dig det och känna att förändring är lättare än vad vi kanske tror. Så, nu ska jag sluta prata och öppna upp för dialog. Fantastiskt! Tack snälla Siduri för ditt unika perspektiv. Otroligt kul att du delar med dig av det. Vi har några frågor här i chatten. En fråga handlar om dina ängelinvesteringar och vilka parametrar du tittar på när du investerar i företag. Så det jag börjar göra nu, och som sagt jag är en rookie i det här, så bear with me. Om de här blir bra, då kanske jag är duktig ändå. Men det jag tittar på är absolut tech-idéer. Det måste vara idéer som går att skala upp väldigt, väldigt snabbt. Alltså snabba bolag som kan växa snabbt. Jag kollar också på entreprenören. Det är ju det man investerar i. Jag investerar i ganska tidiga stadier och alla vet att en bra entreprenör kan sälja sand i Saharaöknen. Så att det är liksom individerna jag tittar på. Och den tredje delen är absolut att man har en superkristallklar tillväxtstrategi. Det är lite mitt expertområde också, hur man får saker att faktiskt växa väldigt snabbt och bra och snyggt med ett varumärke som är liksom in tune med brandet. Så att där tittar jag också jättemycket att man har en tydlig väg framåt för hur man ska växa. De 2 exemplen till exempel, där har vi Ava Stories, de jobbar jättemycket brandfokuserat. Skapa medvetenhet kring brandet och på så sätt ta marknadsandelar. Medan Petly är mycket mer datadrivet. Där man jobbar super iterativt och liksom jobbar mot siffror hela tiden för att skapa den bästa produkten och ta marknadsandelar. Och båda 2 är liksom lika intressanta. Så att det är inte hur man gör det, är att man har en unik metod för hur man ska växa. Det är väl de 3 ingredienserna jag tittar på nu. Och sen by accident så blir det ju såklart rasifierade svenskar och kvinnor, eftersom att det är där jag rör mig och det är de idéerna som oftast också dyker upp i mitt nätverk. Tack för det. Vi har en fråga från Marielle som undrar hur ni jobbar med tillgänglighet och anpassningar för personer med funktionshinder. De lokalerna vi har idag är inte optimala för det tyvärr. Den i Stureplan, eller den i Alby är det. Men den i stan, den ska byggas om. Så att vi har tagit till oss av det och vi måste ändra det. För att i stan så är det en trappa ner till exempel och i Alby så har vi inte en toalett. Men nu har vi precis fått godkänt av Boverket om att renovera och restaurera om de lokalerna för att de ska bli just anpassade för personer som sitter i rullstol. Tack så jättemycket för idag Siduri. Tack så mycket, kör hårt, hej då!
På tal om att nyansera kvinnligt entreprenörskap och företagande så pratas det ju väldigt ofta tyvärr om brister istället för möjligheter och styrkor. Och jag har glädjen att ha med mig Pernilla Ramslöv idag som är vd och grundare för Nox Consulting. Och hon ska prata om just de här myterna kring kvinnligt företagande. Välkommen Pernilla! Tusen tack! Jättekul att vara här. Jag har ju själv varit entreprenör i över 20 år. Och själv har jag nog aldrig sett några hinder för att jag som tjej skulle kunna starta och driva bolag. Men jag är rätt övertygad om att det finns ett antal fördomar som skapar både hinder och barriärer för att man faktiskt som tjej ska känna att man kan starta bolag. Och jag tänkte passa på att ta död på några av de där myterna idag. Så myt nummer 1. Behövs det kvinnligt entreprenörskap? Ja, egentligen så skulle jag ju vilja starta med och fråga, vad då kvinnligt entreprenörskap? Är det någon som någonsin pratar om manligt entreprenörskap? Det är lika korkat att prata om kvinnligt entreprenörskap som att säga kvinnligt företagande, kvinnligt arbetstagande, kvinnligt löntagande eller för den del manligt arbetstagande. Entreprenörskap har inget kön. Så vi måste istället börja prata om kvinnliga entreprenörer. Och behövs det kvinnliga entreprenörer? Jajamensan. Har vi för få kvinnliga entreprenörer? Ja, absolut. Behöver vi inspirera fler tjejer till att våga ta steget och starta företag? Ja, det behöver vi verkligen. För om vi lika många tjejer som killar skulle våga ta steget och starta bolag och bli entreprenörer, då skulle vi ha 80 000 fler bolag i Sverige. Och det är viktigt för Sveriges konkurrens- och innovationskraft idag, imorgon och framöver. Och det är så att man kan starta små bolag, för små bolag de växer och blir stora bolag. Och precis som Arba sa, så att våga testa gör att man blir inspirerad och kanske man börjar med att vara egenföretagare. Och sen får man smak på det där entreprenörslivet. Och sen startar man igång och kör ett mycket större bolag. Myt nummer 2. Man behöver ha en unik idé för att starta ett bolag. Ja, när vi läser om framgångsrika entreprenörer så är det ofta bolag som Spotify som vi fastnar för. Som har en helt unik idé som revolutionerar en hel bransch. Och det är ju fantastiska entreprenörer bakom de här bolagen. Men jag tror att deras story ibland skrämmer lika mycket som det inspirerar. För då så tror man att man behöver ha den där unika idén som ingen annan har kommit på för att man ska kunna starta ett bolag. Men det är ju inte alls sant. De allra flesta bolagen som startas gör ju någonting som redan någon annan gör idag. Det är bara det att man är lika bra och man kan göra en lika fantastisk entreprenörsresa med någonting som redan existerar. Och det gör ju att det här öppnar ju möjligheter för precis alla att kunna starta bolag. Man behöver bara ta någonting som redan finns idag som man känner att men det här kan jag göra lite bättre. Och där är ju jag och det bolag jag representerar, Nox Consulting, ett levande exempel på det. Vi verkar inom IT-konsultbranschen som har funnits i över 50 år. Och vi gör det lite annorlunda. Vi kombinerar några affärsmodeller, vi lägger till lite personlig touch och amore och gör det i alla fall det vi tycker i våra ögon lite bättre än alla andra. Så det kan ni också göra. Myt nummer 3. Oftast när vi läser om bolag i media så är det bolag som lyfts upp som har fått tillgång till kapital.
det är de som media ofta skriver om. Och det gör att vi känner att det är det som är framgång, det är så man startar bolag. Men återigen, det finns ju ingen sanning i det. Ja, det finns massvis av exempel på fantastiska entreprenörer som inte har tagit in en krona i externt kapital, utan som bara driver bolaget utifrån sin egen affär och gör sina egna pengar och växer utifrån det. Jag pratar om René Voltaire, Sofie Franzén, Helena Kasselöv-Kvist, fantastiska entreprenörer. Och personligen så är jag nog lite mer imponerad av de bolag som faktiskt växer av egen kraft med eget kapital. Sen kan det självklart finnas tillfällen när man behöver externt kapital i sin expansion för att kunna göra den där extra kicken till bolaget för att få det att växa. Kanske gå internationellt. Men ofta så är det så att externt kapital kanske oftast kommer inte bara med pengen utan det kommer med rådgivare också. Och det är någonting som jag tror att man behöver i sitt företagande. Men det behöver ju inte vara sammankopplat med varandra. Man kan ju få inspiration från andra entreprenörer och man kan ta in mentorer som hjälper en på ens tillväxtresa. Och det finns ju andra sätt att finansiera sitt bolag än med med venture capital eller private equity man pratar om, eller ängelinvesteringar. Det finns många andra sätt. Så utforska de möjligheterna och tro inte att ni behöver det där kapitalet. Jag tror att många kan växa med alldeles egen kraft. Det som är det viktigaste med det är ju faktiskt att man har en produkt eller en tjänst som någon människa eller företag är intresserad av att köpa. Det är nummer 1. Och sen tror jag att långsiktiga relationer är det allra viktigaste för att sen få verksamheten att växa och utvecklas. För då kan man göra bra affärer. Myt nummer 4. Entreprenörskap är som vilket annat jobb som helst. Och det är inte sant. Det är ett helt fantastiskt jobb. Men det är inget 8-5 jobb. Jobbet slutar inte när det blir helg. Jobbet tar inte semester. Utmaningarna försvinner inte när man stänger locket på PC:n. Och du är själv ansvarig för alla de där utmaningarna och att man löser det. Så man lever sitt jobb, man lever sitt entreprenörskap 24 timmar om dygnet, 365 dagar om året. Och det är tufft. Men det är också helt fantastiskt. Det är underbart att få följa sin dröm, att få leva med sin passion. Och det där tror jag är viktigt. Det som Sidori faktiskt pratade om när hon ser på entreprenörer och vilka det är som hon vill investera i, så är det ju den där passionen, det som lyser igenom och det som skapar attraktionskraften för både dig och ditt bolag. Och det som kommer göra att du blir framgångsrik. Så om man ska starta bolag, gör någonting som du älskar att göra. För då kommer det att vara en viktig pusselbit för att bli framgångsrik. Då kommer vi fram till den sista myten. Att ensam är stark. Och det tror jag är den sämsta myten av de allra. Eller den största myten av de andra. För det är ju absolut inte sant. Och jag återigen är ett levande exempel på det. Jag har fått många utmärkelser, bland annat som näringslivets mäktigaste kvinna. Men helt ärligt så hade jag inte överhuvudtaget lyckats bygga ett framgångsrikt bolag utan de fantastiska människor och utan det fantastiska team som jag har med mig. Det är
laget som kämpar, det är laget som svettas, det är laget som vinner och vi gör det tillsammans. Och jag som person, jag har mina starka sidor, men jag har helt ärligt väldigt många saker som jag är totalt värdelös på. Och det är då det är så underbart att ha ett lag. Människor som kan komplettera mig, som har andra starka sidor. Och man behöver både de där som kompletterar en och man behöver de som också är lite lika som en. Så man kan bolla och inspireras av och peppa varandra. Så ensam är inte stark. Laget är starkt. Och på Nox så sätter vi alltid laget före jaget. Och det finns nog inget underbarare än att dela både motgångar och framgångar med underbara människor som man jobbar tillsammans med. Fantastiskt, tack snälla Pernilla. Du pratar om företagarresan såklart och den vet vi ju går upp och ner. När ungefär ska man bestämma sig för att gå i konkurs eller ska man liksom köra på i tuffa tider, undrar Lisa. Ja, det där är en jättebra fråga och jag har ju varit med om att det faktiskt borde ha så här killed my darlings. Så det finns ju inget enkelt och rakt svar på det där. Men jag tror att man också måste våga se sanningen i vitögat. Att ibland köra på lite för länge kan vara ganska jobbigt, både ekonomiskt och mentalt krävande. Men jag tror att man ska faktiskt våga utmana sig själv, ta hjälp av andra som är kloka, som kan då hjälpa en att faktiskt se sanningen i vitögat och avgöra när är det rätt att lägga ner eller kanske ta en annan väg. Det är inte säkert att man behöver liksom gå i konkurs utan man faktiskt kan byta riktning på bolaget och vända det till något annat. Absolut, visst är det så. Wen-Joan undrar också om man ska börja ensam eller ska man börja tillsammans med någon som ett lag, tycker du, när man startar företag? Jag tror ju att man behöver ha någon att bolla med. Sen om det är någon som man gör det tillsammans med eller om man har någon som är väldigt nära som kan lägga den tiden. Men det är ju väldigt mycket, framför allt i början, att gnugga idéer, att stöta, blöta, testa och gråta med, och skratta med. Så att jag skulle föredra att starta tillsammans med någon. Jag har bara startat tillsammans och för mig så har det varit fantastiskt. Men det behövs alla de där människorna runt omkring. Yvonne undrar faktiskt, hur hittar man de här personerna då? Hur hittar man en partner som man känner att det funkar tillsammans med? Och det där är ju så att den som man driver bolag med, det är nästan så att man gifter sig med den personen. Man lever tillsammans, precis som i entreprenörskapet så har man det 24 timmar om dygnet, 365 dagar om året. Så att jag tror det är väldigt viktigt att man väljer sin partner med omsorg. Ibland kan det vara svårt med kompisar för att det är ju utmaningar med att vara entreprenör och då måste vänskapen också klara entreprenörskapet. Så att man ska göra det med omsorg för att det är svårt att skiljas när man väl har startat. Och man ska dessutom, oavsett hur goda vänner och hur lyckligt förälskade man än är i början i sin entreprenörspartner, så ska man se till att skriva avtal. Så att man har sådana här aktieägaravtal så att när det inte riktigt går som man har tänkt sig, att man har avtal att luta sig mot så att veta hur man då ska hantera situationen.
Otroligt bra råd där från Pernilla. Stort tack för din medverkan idag, Pernilla. Tusen tack! Blir du inspirerad av allt det här? Det blir jag i alla fall. Kom ihåg nu att ansökan till inkubatorsprogrammet är öppen direkt efter vårt event idag. Och du har möjlighet att söka ända fram till den 1 oktober klockan 12. Någonting som relaterar till strukturella förändringar är ju naturligtvis att vissa normer inom näringslivet är anpassade till få av oss. Och därmed begränsar det ju naturligtvis resterandes förutsättningar. Och härnäst har vi med oss Caroline Förberger som är vd på ICA Försäkring som med sitt unika perspektiv kan dela med sig av sina perspektiv på vägen till ett mer jämställt näringsliv. Välkommen Caroline! Hej, stort tack för att jag får möjlighet att vara med och framförallt att få träffa er kära åhörare. För att det är en fantastisk resa att vara entreprenör och bygga någonting. Men låt mig börja i min bakgrund lite grann. För fram tills för 3 år sedan så levde jag som en helt vanlig manlig vd i näringslivet. Jag hade liksom gått den där perfekta resan med dubbelexamen, kadettskola, managementkonsult, linjekarriär som vd. Och under hela den här resan så trodde jag på fullast allvar att jag hade full koll på det här med jämställdhet och att alla hade samma förutsättningar. Och jag uttalade mig ofta självsäkert om det också. Men det tog mig kanske bara 2 månader att leva som kvinna för 3 år sedan för att inse att jag inte hade förstått det här med jämställdhet. Och att vi faktiskt har ett problem. För vi har ett problem. Vi har fortfarande en lång resa framför oss innan vi kan ha bra jämställdhet och ett fullt inkluderande affärsklimat i näringslivet. Och det är en resa som vi behöver göra tillsammans oavsett kön eller vem vi är. Men vad är då problemet i det här som jag upptäckte? Jo, vi har länge pratat om att vi har en ojämn könsfördelning, särskilt på seniora ledarnivåer i näringslivet. Men vi pratar alldeles för lite om hindren för att nå den här fulla jämställdheten. Och det är saker som privilegier, ofta manliga sådana, men också företagskulturer. Och varför är detta viktigt då? Är det bara en symbolfråga? Nej, självfallet inte. För att det här är ju en fråga om att kunna ta tillvara på hela kompetensbasen så att vi får fullt ut av alla som kan bidra. Det är helt nödvändigt för svenskt näringsliv, för konkurrensförmågan och för innovationskraften. Alla måste kunna bidra fullt ut. Så därför måste vi ta tag i normarbetet i svenskt näringsliv tillsammans. Och det här som ni entreprenörer kan göra viktig skillnad också i detta arbete. Man kan fråga sig, varför fattar inte jag det här när jag levde som man då? Jo, jag hade väldigt svårt att se vilka privilegier jag hade och hur de sociala strukturerna verkade till min fördel. För privilegier är väldigt svårt att uppfatta och bli medveten om man själv tillhör den privilegierade gruppen. Det gäller oavsett kategori av privilegium, kön, sexuell läggning, etnicitet eller annat. För som medlem av den privilegierade gruppen så är det alldeles för lätt att tro att allt är lika lätt för alla andra än en själv också. Men företagskulturen på en arbetsplats spelar också roll hur pass enkelt man förstår det här eller inte. För företagskultur är ju alla de här dagliga normerna och uttryckssätten som finns på ett företag. Det vardagliga, det man liksom inte ser skrivet ner någonstans utan som man bara känner när man kommer in på en arbetsplats. Hur man hälsar på varandra, hur man tilltalar varandra, hur man beter sig mot varandra i möten, vilka som får komma till tals och framförallt vilka som får möjlighet att påverka beslut, vilka som blir befordrade, vilka som kan göra karriär. Här har vi fortfarande en riktigt lång väg kvar att belysa de här sociala strukturerna. Och det krävs en aktiv insats av oss alla, både näringsliv och entreprenörer. Så vad kan vi göra åt det här? Vad är vägen framåt? Jo, det är både en ledarskapsfråga och en inställningsfråga. Om vi börjar med ledarskapsfrågan så är det vi behöver, det är ett värderingsdrivet ledarskap.
Värderingsdrivet ledarskap, det handlar om att utgå ifrån en stark inre etisk kompass i de beslut man själv fattar och de vägval man gör framåt. Beslut fattas enligt vad som är rätt att göra, inte vad som kanske är kortsiktigt enklast för den egna personen. Kortsiktigt störst personlig vinning. Och här måste vi ledare och entreprenörer vara förebilder, inte bara i ord utan också i praktisk handling, för att andra tittar på oss. Vi måste leva de här värderingarna varje dag i alla möten. Och det gäller i synnerhet jämställdhet och inkludering. För de flesta tror kanske någonstans att det är nog en bra sak att vara inkluderande mot personer utav alla sorter. Men talar kanske inte, eller förstår det kanske inte ut i full praktisk handling varje dag. Det handlar om att både ge kvinnor och alla personer som inte tillhör normen i svenskt näringsliv, det vill säga vita medelålders manliga heteropersoner, befordringar, ge utrymme och plats och möjlighet att påverka den väg vi ska gå framåt. Och här är ledarens viktigaste roll att se att alla har samma förutsättningar att lyckas. Men också en inställningsfråga. Vad skulle jag vilja säga till mig själv som manlig vd fram till för 3 år sedan, när jag kunde gå in i en tidsmaskin och skruva tillbaka klockan? Jag skulle ta en stekpanna och slå honom i huvudet och säga till honom: du fattar inte hur bra du har det. Lek tanken och klä i dig ett annat skinn i ett annat könsuttryck och testa på hur det skulle vara. För det är så svårt att förstå hur det är att leva utanför normen om man själv tillhör normen. För allting är ju så väloljat, allting fungerar ju så bra som det är. Och man förstår inte att strukturerna kan verka jobbigare för någon annan än mig själv. Så det handlar om att ta ansvar för sin kompetensutveckling. För även om jag kanske tillhör utanför normen i vissa sammanhang, så är jag även i normen i andra sammanhang. Var en av oss måste ta ansvar för sin kompetensutveckling. Det gäller i synnerhet omedvetna fördomar. För att ta ansvar för ditt beteende. För är det inte aktivt inkluderande är risken stor att ditt beteende är exkluderande. För det är handlingen, inte tanken, som räknas. Så vad kan vi kvinnor göra åt den här saken då? Jo, vi kvinnor måste ta den självklara rätten att vara oss själva och inte känna behovet av att hela tiden anpassa oss. Vi måste ha som ambition att inte acceptera förlegade normer för ett näringsliv som en gång var gjort av män och för män. Ni vet, alla de där välmenande tipsen om att för att du ska kunna ta dig fram så måste du bete dig på ena eller andra sättet, som egentligen handlar om att bete sig kanske på ett manligt sätt. Eller lean in, som det ibland kallas i managementlitteraturen. Vi behöver också ta av oss kravet på att vara så här väluppfostrad och perfekta i saker vi gör. För då får nämligen mer ut av oss själva och av varandra. Vi kan ägna all vår tid åt vår passion och att prestera. För det är vad det går ut på. Så försöker jag leva varje dag. Det är min ambition i varje fall. För nu är det dags att jämna ut spelplanen. Att alltid vara autentiska och vara oss själva i det vi gör. För så tänker jag, så försöker jag leva. Jag passar tack och lov inte in i någon norm, och det är jag väldigt glad för. Och vi har problem med jämställdhet och inkludering i näringslivet. Vi har en lång väg att vandra innan vi är där vi behöver vara. Fundera på din egen roll i det här arbetet. För om du inte är en del av lösningen är risken att du kanske är en del av problemet. Och här spelar entreprenörskapet en viktig roll. För vi måste ta tillvara på den fulla kompetensbasen och alla insikter för att kunna komma framåt. Jag hoppade själv av i storföretag för 6 år sedan för att vara med om entreprenörsresa. Låt vara med kapital från ett moderbolag. 6 år senare, 800 miljoner i omsättning, växer snabbare än marknaden och vi är lönsamma. Vi hade aldrig kunnat klara av det om inte vi hade aktivt arbetat med inkludering både i ledningsteamet och organisationen för att verkligen spela på alla kompetenser och låta dem komma till sin fulla rätt. Så det jag vill säga till dig
några tips längs vägen. Finn din passion. Bygg något som du verkligen brinner för. Det är själva grunden. Och får ett erbjudande om att ta en ny utmaning, kanske vara kompanjon i en entreprenörsresa eller du har entreprenörsidén själv. Fånga den idén och gör det bästa du kan utav det. För du kan nog mer än vad du tror. Tänk stort med visionen du har för det företag eller den idé du arbetar med. Redan från början. Tänk hur stort kan det här bli på sikt. Och agera efter det. Samla bra kompetenser omkring dig i ett team. Försök inte gå ensam. Och inkludera de kompetenserna. För då kommer ni fatta de bästa idéerna och ta de bästa besluten. Var sann mot dig själv. Din egna inre kompass och dina värderingar och var autentisk. För nu är vår tid kommen för ett nytt ledarskap och ett nytt entreprenörskap. Tack så mycket. Tack Caroline, fantastiskt perspektiv där. Tack. Jag vill påminna om att du som är nyfiken på vårt inkubatorsprogram har möjlighet att hänga med oss i eftermiddag på en liten frågestund där du får möjlighet att ställa de frågor du vill om programmet. Och länk till det finns i beskrivningen. Så häng med oss i eftermiddag om du är det minsta intresserad. Nu är det dags att välkomna vår fjärde och sista talare som är Aisha Jones som är grundare av Aisha Jones AB och Black Lives Matter Sverige. Varmt välkommen Aisha. Tack så jättemycket. Jag hoppas att jag hörs ordentligt. Och jag kan ju börja med att säga att vara sist ut är it sucks. Alla fantastiska kvinnor före mig har ju redan tagit upp alla bra bitar som man kan behöva på sin entreprenörsresa. Men jag hoppas att jag kan ge några få perspektiv som kanske inte har kommit upp ännu. Och jag ska också säga det att jag hatar att prata framför folk, även fast jag gör det väldigt, väldigt ofta. Så är det så att jag stakar mig eller pratar för fort så får ni jättegärna bara skriva i kommentarerna och be mig ta om någonting. Men jag tänker prata lite grann om vad en bossy boss babe är för någonting. Och många utav mina föregående talare här personifierar det. En bossy babe är någon som står upp för andra. Hon står upp för sig själv. Och genom att hon står upp för sig själv så står hon också upp för kvinnor. Hon ser till att hennes företagande och hennes person öppnar dörrar för andra människor. Siduri är ett exemplariskt exempel på en sån kvinna. Hennes företagsidé gjorde så att många andra entreprenörer, ni hörde själv vilket antal hon sa, det var 1000 någonting, helt fantastiskt. Men hennes företagande ser till att många fler kan komma in genom de stängda dörrarna. Och jag behöver inte tala om för er att jag är en svart kvinna, det ser ni redan. Det ni inte ser är att jag är en produkt utav ett system som konstant talar om för mig vilka dörrar, vilka rum, vilka bord jag får sitta vid och inte. Systemet talar också om för mig hur jag ska bete mig. Och när jag beter mig som mig själv, hur opassande, hur onaturligt och fel det är. Min väg för att slå mig fri från alla fördomar, alla måsten, alla skan, alla förväntningar som samhället satte på mig var genom entreprenörskap. Och jag vet att många vill gärna säga att alla är entreprenörer. Och jag skulle vilja säga att det inte stämmer. Vem som helst kan vara en företagare, men alla kan inte vara en entreprenör. En företagare är någon som driver ett företag. Det är någonting som vi alla kan bli. En entreprenör är någon som har en unik idé eller en lösning på något problem som inte någon annan kanske har tänkt på. För att vara en entreprenör så har man också ett annorlunda synsätt på saker och ting. Jag skulle nästan vilja påstå att alla från förorten har en entreprenör i sig. Varför? Jo, för att vi är i grunden problemlösare.
Vi har det i oss att vi måste hitta sätt att lösa de här samhällsstrukturerna och normerna och facken som vi kastas in i. Vi får tidigt lära oss att ska vi överleva i den här världen så behöver vi hitta sätt, hitta verktyg att göra det. Det är äkta entreprenörskap för mig. Och nu vet inte jag hur många av er som tittar här idag som på något sätt är utanför normen. Jag hoppas att ni är väldigt, väldigt många. Statistiken säger tyvärr annorlunda. Om man tittar på den statistiken som jag har här på min slide så ser ni att det är väldigt tråkiga siffror. Och jag har för mig att det kom ut en ny rapport bara för någon dag sedan som man delade. Där man visade att kvinnor dels är rädda för att starta företag för att man är rädda för att misslyckas. Tänk er då att majoriteten av de kvinnorna som ofta tillfrågas i sådana här undersökningar är kvinnor som är enligt normen. Det är oftast vita kvinnor. Det är oftast kvinnor som redan har naturliga förutsättningar att lyckas. De får med sig det ifrån föräldrar, ifrån sitt nätverk, ifrån grannskapet och så vidare. Jag undrar hur många av de här kvinnorna i alla de här olika undersökningarna som är POC. Jag tror att många färre är svarta kvinnor som jag. Uppväxta i en förort. Det fanns ingenting som sa att jag skulle ta mig dit jag har tagit mig idag. Och då är jag ändå inte klar ännu. Men jag har kommit en bit på vägen. Och hade du frågat såväl mina lärare som människor runt omkring i samhället så hade svaret varit att jag troligtvis inte hade tagit ett enda steg. Men trots det så sitter jag här. Och jag vill ändå så säga att det är ganska så bossy made. En blatte från förorten som med skulder på sitt konto ändå så har lyckats starta någonting utan hjälp. Fast det är inte riktigt sant. För att jag har faktiskt haft hjälp. Jag har haft fantastiska kvinnor som har hjälpt mig. Myten säger att kvinnor inte har varandras ryggar. Jag tycker det här forumet är ett bra exempel på att det inte stämmer. Och när min fantastiska manager Nathalie sa Aisha, ska inte du vara med på det här eventet? Så tittade jag på talarlistan och såg inte en enda person som såg ut som mig. Och tänkte, nej jag har inte hemma där. Jag orkar inte vara, nej, jag pallar inte. Men sen bad hon mig att tänka till igen och sa, fast du är visst som dem. Du är kvinna. Du har gjort en karriär, du har startat företag, du har startat flera företag. Och framförallt så har du inspirerat. Och det är det här handlar om. Och varför säger jag det här? Jo, för att jag vill att vi ska bli bättre på att hitta den minsta gemensamma nämnaren. Om det är det enda vi kan hitta. Fast jag lovar er att om vi börjar och fråga runt, skulle jag fråga de fantastiska kvinnorna som pratade innan mig vilka de är, vad deras resa är, vad är de rädda för, vad brinner de för, så skulle vi hitta fler gemensamma nämnare än olikheter. Men tittar vi bara på ytan så kommer vi aldrig att se det. För vi är inte lika på ytan. Men vi alla har ett driv. Och det är det drivet som kommer att ta oss framåt. Någonting som Siduru också pratade om var just vikten utav nätverk. Och jag brukar tjuva en del utav ett känt kan man kalla det för ordspråk? Ett citat där någon har sagt, någon väldigt klok människa, jag hoppas att det inte är en man, sa your network is your net worth. Och jag vill gärna ta det ett steg längre och faktiskt också säga att vi ska vara lite som Nokia och connecting people. Eller connecta med människor. För att vi vet redan att nätverk är det som öppnar dörrar. Vem du känner är det som kommer att avgöra vilka steg du kan ta i livet. Speciellt inom företagsvärlden. Ännu mer i näringslivet.
någonting som jag fick lära mig den svåra vägen är att om du kommer ifrån de förutsättningarna som jag kommer ifrån, så kanske du inte har ett nätverk. Men då får du skapa det. Det är dags att vi på riktigt går och knackar dörr. Knackar dörr på alla dörrar dit du vill komma in. Jag kommer att höra av mig till Caroline inom kort. Till Pernilla också. Varför? För att de sitter på kunskap och möjligheter som jag behöver. Och jag är inte stolt. Inte tillräckligt stolt för att inte kunna säga att hej, hjälp mig. Och det är någonting som vi absolut behöver bli bättre på. Vi behöver bli mycket, mycket bättre på att be om hjälp och också ge hjälpen när den efterfrågas. Och jag tror att många vill hjälpa. De kanske inte vet hur. Men de vill hjälpa. Och jag tror att alla som har varit med här idag är villiga att öppna dörrar för andra. Jag vet inte vilka dörrar jag kan öppna för någon annan, men jag kan definitivt se till att jag kan vara den jobbiga rösten som motiverar dig till att försöka. För kollar vi återigen på statistiken så är den inte positiv vad gäller kvinnligt entreprenörskap och företagande. Men om vi tittar istället på inspirationen, på motivationen, så är den fantastisk. Det finns statistik som säger att kvinnliga företagare är bättre på lönsamhet, är bättre på att ta hand om sina medarbetare. Och det är någonting som vi bör fira. Sen vill jag också att ni ska ta med er att mångfald lönar sig. Och då pratar jag inte bara mångfald, spelar du paddel eller spelar du badminton. Utan riktig mångfald. Mångfald som handlar om vartifrån vi kommer, vilka erfarenheter vi har, vilken bakgrund vi har. Det lönar sig. Det finns statistik på det. Om vi ska kolla lite grann på några tips och det är jättesvårt för att ni har ju redan fått så många fantastiska tips. Men jag har skrivit ner några tips här i alla fall. Och en som jag verkligen vill ta upp är att man ska vara tydlig med sitt varför. Väldigt många startar företag och tänker att det är glammigt, att det är superroligt och så vidare. Men det är hårt slit. Alla dagar hade jag hellre haft ett 9-5. Men jag skulle inte kunna ha ett 9-5 enbart. Och det är på grund utav mitt varför. Orsaken till varför jag har valt att bli företagare och entreprenör är för att jag vill förändra samhället. Det varför i mig är så pass stort, så pass djupgående att det finns inget annat val än entreprenörskap och företagande. Och jag ska läsa lite grann ur min bok, superkort så att jag inte går över tiden, så att ni förstår mitt varför. Brända köttbullens dag. Att glåporden kopplade till mat haglade var inget nytt. Rasistiska matuttryck som riktades mot mig och de andra få som såg ut som mig var enligt vuxna harmlösa och inte alls illamenade. Bränd köttbulle var bara ett av många uttryck som användes för att beskriva mig och min familj. Jag var en bränd köttbulle och jag skulle sticka tillbaka dit jag kom ifrån. Gärna på stört. Ta mitt pick och pack och dra. Brända köttbullar var inte välkomna. Vi var inte som alla andra. Vi luktade, hade lust och var kusiner med babianer och gorillor. Det tog mig lång tid innan jag genuint började gilla köttbullar. Bara för något år sedan åt jag köttbullar med en aning vemod och lät tankarna fara tillbaka till 80-90-talets Sverige. Där de enda köttbullarna som accepterades var de som var lagom stekta och gärna serverades av en vit mamma eller mattant. Gud förbjude att köttbullarna var lite brända och påminde om mig. Den brända köttbullen. Idag är jag mer härdad, kanske till och med avtrubbad på gott och ont. Jag älskar köttbullar som serveras i en klassisk lök- och tomatsås ifrån det landet jag kommer ifrån. Jag kallar den köttbulleshow och den, likt jag, är här för att stanna. Och det varföret har följt med mig så djupt att det finns inget annat för mig än entreprenörskap.
För att det är det som kommer att göra både Sverige bättre, men också världen. Och det är det som kommer att föra oss människor tillsammans. Jag är i alla fall jätteglad, Aisha, att du tackade ja till att vara med idag. Otroligt spännande tankar från ditt liv och goda råd längs vägen. En fråga till dig, det här med att nätverka när man inte har något nätverk. Har du några tips för hur man praktiskt kan gå tillväga? Det man kan göra är ju att söka sig till olika nätverk. Ett exempel på ett sådant nätverk är Womanisa, som är ett fantastiskt nätverk där kvinnor och entreprenörer går ihop för att skapa nätverk tillsammans. WeStart är ju också ett sådant exempel där man både får kunskap men också faktiskt får ett nätverk. Så Google is your friend at the end of the day. Googla olika nätverk faktiskt. Precis, så jag menar WeStart är ju ett jättebra exempel på hur man kan bygga ett nätverk. Vi har ju våra fantastiska samarbetspartners Business and Dreams och Freja Kvinnor som är otroligt viktiga nätverk. Det har själv varit väldigt viktigt för mig med nätverkande. Aisha, vad har du själv för planer, dina högtflygande planer för ditt eget entreprenörskap? Ja, jag har varit sjukskriven i ungefär ett halvår. Och det ger en väldigt mycket tid att tänka. Och jag kommer gå samma bana som Siduri, det är väldigt roligt. Men investera i fler kvinnliga företagare och entreprenörer. Fantastiskt. Tack så jättemycket Aisha för att du var här idag och ett stort tack till alla våra talare för deras medverkan. Jag hoppas verkligen att ni som tittar har funnit det här lika inspirerande som jag har. Om du känner dig det minsta intresserad så finns det ju länk i beskrivningen. Dels till våran frågestund i eftermiddag där vi kommer kunna svara på dina frågor kring inkubatorsprogrammet. Vi kommer också ha en WeStart-nätverksgrupp på Facebook där man kan ställa frågor, där vi lägger ut information. Så där rekommenderar jag verkligen er alla att gå med. Som sagt så har du möjlighet att söka till den 1 oktober klockan 12. Så identifierar du dig som kvinna eller icke-binär så är du hjärtligt välkommen att söka till det här faktiskt unika inkubatorsprogrammet. Jag kommer själv vara där och lära ut mina bästa tips om hur du hittar dina kunder på sociala medier. Och vi har en hel radda med fantastiska utbildare och föreläsare. Så varmt välkommen att ansöka och hänga med på våran frågestund också i eftermiddag. Vi kommer att skicka ut den här livesändningen till er alla som har anmält er. Den kommer finnas kvar på YouTube om ni vill titta igen. Och det kommer också finnas en utvärdering med i mejlet som vi är så tacksamma om ni fyller i. Det är viktigt för oss att lära oss och bli bättre såklart som entreprenörer och företagare hela tiden. Men jag vill tacka alla dagens talare en gång till för deras medverkan och framförallt också tack till er tittare där hemma. Jag hoppas verkligen att ni har funnit inspiration och glädje i dagens sändning. Och vi vill också tacka WeStarts samarbetspartners såklart, Internetstiftelsen, Freja Kvinnor och Business and Dreams. Ha en riktigt fin dag allihopa!